Så, jag är på ett pendeltåg ner mot Södertälje och jag lämnar nu Älvsjö. Och det kan bara betyda en sak. Idag ska vi fortsätta med pendeltågets händigheter och vi kör del 7 tror jag det är. Kan vara del 8 också. Och vi ska ta oss ner från Stuvsta ner till Östertälje. Så häng med på det och vi ses när vi är framme i Stuvsta. Så, den första stationen vi ska vara i är Stuvsta. Jag har en kvart på mig för att de kör i kvartstrafik. Så senare i videon kommer vi behöva åka två stationer, hoppa tillbaka, två stationer, hoppa tillbaka. Men nu är vi i alla fall i Stuvsta och vi kollar runt. Sen tar vi tåget tillbaka. Nu lämnar det där pendeltåget där och åker vidare ner. Jag träffade några där som visste vem jag var. Jag visste tyvärr inte vilka de var, men ni vet säkert vilka ni är. Och kul att träffa er. Och jag sa att jag kanske träffar dem någon gång mer. Vi får se. Men nu har vi en kvart och kollar runt i Stuvsta. Ganska många som väntar här nu för att åka norrut för att det är ett Upplands Väsby-tåg som har fått fordonsfel i vid Flemingsberg, så vi får se om det blir några problem med det, men ser ut så här, det är många stationer. Jag tror den här linjen blir på 60-talet, 1960, någonting sånt, så alla stationer är ganska lika förutom Flemingsberg. Men här har ni 15 sekunder av Stuvsta och sen åker vi vidare till nästa station som blir Huddinge. För att istället för att vänta här i Stuvsta i 12 minuter så tänker jag att jag tar pendeltåget och vänder i Älvsjö istället. Så nu tar vi pendeltåget till Älvsjö. Nu har vi kommit fram till Huddinge station. Station har nog en av de bredare plattformarna här. Och som ni ser så är det snöfyllt här. Så man får liksom klättra över lite här. Och den här stationen är ju gammal. 1860. Då var det inte så mycket här förutom en stor bondgård. Som gjorde brännvin. Och då köpte de faktiskt lite av marken. Av den där bonden för att bygga Huddinge station. Och det är en av de mest populära stationerna på den här linjen. De har en stor bussterminal som är ganska sunkig. Lite lik Tumba. De har det här väntrummet. Utan en enda bänk. Det är bara sån här tram som att man ska luta sig mot. För att kunna sitta ner. Men nu har jag igen märkt att det är något problem. Så nästa tåg 13 minuter, 28 minuter. Sen går de till 53 minuter. Senaste gången jag gick i matte så var det inte så. Men okej. Okay. Så ja. Igen 15 sekunder av videos är i Huddinge. Sen tar vi oss vidare till Flemingsberg. Jag har kommit in här och nu kommer jag så att jag åker till Tullinge för att det är några inställda tåg. Så jag åker till Tullinge, vänder tillbaka och så får jag spendera en halvtimme i Flemingsberg. För där finns det affärer och sånt. Så där kan jag sitta inne också. Så nu åker vi till Tullinge. Så, nu har vi kommit fram till ett kyligt. Nu börjar det bli kallt och mörkt här, men vi borde hinna med alla stationer innan det blir mörkt. Vi är framme i Tullinge. Mellan, vad är det? Flemingsberg och
Tumba, så alltså Rönninge, Tullinge. Det är lite sådana här mindre stationer. Som ni ser, det är plattform. Det är lite, liten. Typ kanske en femtedel plattformen som har ett tak. Sen är det inte så mycket mer här. Och jag märkte precis att jag, ja, jag kunde åkt ner till Rönninge och vänt. Men nu får det vara så här. Så ja, Tullinge är många bosade bara rakt upp. Och det finns inte så mycket här. Men det här är också starten på en av mina favoritbusslinjer i Söderort. 726an hela vägen in till Frihetsplan. Så nu ska vi bara vara här i 8 minuter. Sen ska vi ta tåget till Flemingsberg. Och det är nog den mest intressanta stationen. Till Flemingsberg. Framme i Flemingsberg. Flemingsberg har både pendeltåg men också SJ-tåg. Det där är ett X40 som ska ner till Linköping. Och det är nog många här som vet painet av att höra tåget kommer åka till Flemingsberg, så får man byta. Flemingsberg har 1, 2, 3, 4, 5, 2, 4. De har 6 plattformar. Här är det mest för Mälartåg mellan Uppsala och Arboga. Här är det mest för X40. Och här är det bara pendeltåg då. Men det är en väldigt intressant station. Och den är lite lik. Om man kollar upp här så påminner det lite om Södertälje Syd. Med de här trapporna upp. Och så står det Flemingsberg där. Det ser ni inte. Men här har vi Flemingsberg. Och nu när jag har lite tid där så ska jag äta lite mat. Och vänta en, vad är det, 24 minuter till nästa tåg. Nu när jag ändå har lite tid där för att äta lite lunch. Och, men jag måste tyvärr äta på enligt med den sämsta snabbmatskedjan. Men ja, det får gå. Så, då har jag ätit klart den här lunchen. Fast det är typ en lunch, klockan är 3 nu. Tåget går om 6 minuter. Och jag antar att det kommer vara hur fullt som helst. För att det är 2 tåg som ska få plats på 1. Och nu är det problem med pendeltåget andra hållet. För att det är 13 minuter nästa tåg. 24 minuter är väl vad som händer. Men ja, nu ska vi bara vänta här. Och sen tar vi tåget hela vägen ner till Östertälje faktiskt. Ner till Östertälje och sen upp till Tumba. Och så vänder vi Tumba och sen avslutar vi i Rönninge. Så nu ses vi när tåget har kommit. Nu får vi se hur fullt det är. Eller det kanske inte är fullt. Vi får se. Nu kommer det. Det är säte i alla fall. Vi ses när vi kommer fram till Östertälje. Nu har vi kommit fram till Östertälje. Jag var här på miss och gå av. Och på grund av lite försenat så när det där tåget rullar iväg vidare ner mot Södertälje så kommer mitt tåg.
Vi kan också notera att Östertälje har två plattformar. Eller tre plattformar verkligen. Jag vet inte varför. Men det här är allt vi får se av Östertälje, för att jag måste upp till Rönninge. Och det är också en liten konstig, för att tåget var inställt, så det är halvtimme väntetid eller så. Men här är allt ni får se av Östertälje. Så, nu blir nästa station Tumba. Tänk på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Exit the train. Så, SL har nu ställt in två pendeltåg efter den här. Så vi hinner bara gå ut i Rönninge och vi hinner bara gå ut i Tumba. Men jag har lite videos från igår när jag var i Tumba och filmade lite bussar. Så ni får, jag lägger ut dem sist i videon. Men nu ska vi gå ut och ta en snabb titt på Rönninge. Så där får ni av Rönninge, en kurvig plattform, lite snö, lite is. Väldigt kurvig plattform faktiskt, hela tåget lutar. Okej, ja, det här var Rönninge. Vi ses när vi är i Tumba. Nästa, Tumba. I Tumba, okej. Vi ska ta en liten titt ut på plattformen. Så vi har en uppgång här, ganska stor uppgång, men så har vi den lite mer populära utgången och ingången där borta. Kurvig plattformen är inte lika kurvig som Rönninge. Och ja, det här är den sista stationen på den här resan, så tack för att ni har kollat, men det kommer komma lite till. Det här är sista gången jag kommer att prata, men nu kommer jag lägga in kanske 3-4 sip på olika bussar när jag var här igår. Så tack för att ni har kollat på mig och vad jag gör. Och nu åker vi tillbaka till igår. Så kan ni få se 2 minuter av bussar i Tumba. Ha det så bra och hej då. Den första bussen vi får är 738 som kör en gång i timmen hela vägen ner till Norsborg. Så 718 precis kommit in från, ja, där 718 går ifrån. Men nu ska den tas ur trafik och förhoppningsvis bara på någon linje. Och där borta har 707 också kommit från Fruängen. Och busstrafiken här i Tumba går ju från när pendeltåget kommer. Så nu är det 10 minuter tills nästa buss kommer. Eller ska avgå, för att det är ett 7 minuter byte där från pendeltåg. Så vi ses om 7 minuter när nästa buss går. Så glider den här bussen iväg. Proppfull. Till Bremora som ligger. Det är en liten ministad ute i skogen. Några kilometer därifrån. Där kommer också 707 till Fruängen. Och antar att den kommer bli proppfull. Så vi ses nästa gång när 707 åker iväg, så får vi se hur full den blir. Så nu glider 707 iväg. Hela vägen krånglas runt i Fruängen. Det är inte så mycket folk, alla sista åter och stångna förutom längst bak, men annars var det okej. Nu är 13 minuter tills mitt tåg går, får vi se om vi hinner med några fler. 718 till Östra Storvreten. Jag tror det var några minuter så åker där, men jag har hört att det är en väldigt brant backe där som jag också kan se, så det, den var också väldigt full. Många bussar här som är populära att åka med. Så vi hinner med en buss till innan vi filmar ett pendeltåg och sen tar vi oss hem.